Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, bolaget med din nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna. Sverige ska spela VM i Ryssland. Hej Moskva, hej ryska björnar och transsibiriska järnvägen. Hej tung industri och vackra floder. Hej hopp i full galopp mot det stora och mäktiga mästerskapet. Vi åker med Jannes gäng, de som gör tigrar av sniglar, juveler av grus och verklighet av drömmar. Hej, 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 wow, hej, wow, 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 wow. Agenter kan verka rätt hala. Kanske jag den värsta som finns. Men jag vill er väl, ni som kvalat. Och i VM vill jag ge er vinst. Ni har trott det är över, en era som gått mot sitt slut. Men jag vet att Janne behöver sin världsstjärna allt mer akut. När blågult nu åker till Ryssland, om de ska nå till final, en kung är entré, och ni vet vem som kan göra er lycka total. Var beredd, här är chansen för Ibra. Var beredd på en stor sensation. En tid fylld av ära, det är ganska nära. Men vad ska vi göra? Det ska ni få höra. Sätt släta för Sweden och glöm gamla tider. Ja, ett landslag behöver ses om. Ibrahimovic är förutsedd. Var beredd. Janne ska bort. Ska dra? Jo då, snart har han tränat sin sista timma. Shit vad nice! Vem behöver en coach? Ingen coach, ingen coach, la la la! Idioter! Det kommer en coach. Du sa ju att... Jag blir er coach. Följ mitt ord och ni kommer aldrig bli kallade förlorare mer. Ja! Länge leve Zlatan! Leve Zlatan! Leve Zlatan! Leve Zlatan! Ibrahimovic får varje pass. Segen kommer han med er att dela. Och jag lovar, jag bjuder på glass. Glass? Sverige tar hem första priset. Och de ska gå till final. Men utan min kraft och min vishet kan ni glömma en ljus morgondag. Var beredd, här är fallet i Stockholm. Var beredd på ett torg fyllt av folk. Just som jag planerat, jag kommer regera. Jag kommer regera, och folket skandera. Regeringsgatan, för nu kommer Zlatan. Jag kommer med gåvor i guld. Ibrahimovic är förutsedd. Var små vovarna då. Så! Mm. Sitt! Ja, duktig. Och så ligger vi. Så. Och sitt! Då provar vi då. Kom fort! Så, stanna. Stanna.
vad som kommer. När man är så duktiga som man inte knuffas och buffas. Oj, ja. Sitt. Och välkommen till den här dressyrkursen då. Tack snälla, ja, han behöver verkligen bli dresserad. Ja, jag märker det, vad är det som är problemet då? Ja, men han håller på och sniffar alla i skreven och försöker, ja du vet. Och sen så är han väldigt inriktad på unga tika. Nej Martin, nej Martin. Martin, nej. Så. Det där är ett vanligt problem med såna där dominanta hanhundar. Alltså det är så här hela tiden. Man jobbar hela långa dagen och blir alldeles slut. Och när man äntligen är hemma igen, ja men då börjar han sådär på en gång. Ja, det är inte bra. Så där får han inte hålla på. Nej, men jag tror att jag kan ha ursäktat hans beteende lite för länge kanske. Ja, så kan det ha varit, vet du. Tror du att du kan lära en gammal hund att sitta? Nå, det är inga problem, inga problem. Titta bara här vart han får Lasse och Fredrik. Oj. De är det ordning på nu, ska du veta. Det som jag brukar säga till Lasse, triple but no touch. Det låter ju lovande. Ja, du, ja, och Fredrik här, du, han kan göra en pudel. Han har... Nu är det bra sådär. Så ja. Så lugnt. Då, det ska bli bra, ska du se. Nu är det ju så att vi lyckas ju inte dem riktigt alla. Det är bra om du är medveten om det. Vi har ju den här amerikanska golden retrievern Donald. Ja, den är inte lätt att knäcka, den inte, nej. Nej, du, ja, du ser nu. Ja, nej! Så, nej, släpp katten, Donald! Don't grab the pussy! Fake news! Fake news! Fake news! China! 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 Martin! Ja, nej! Martin! Nu blir det time out. Måtte djävulen tala för en timme. Tänk att det ska vara så svårt att se vart roten till världens ondska finns. Jag heter Måns. Måns chauvinist. Och jag tycker att det borde bli lite mer rättvist i vår värld. Jag menar, män och kvinnor, vi tävlar inte ens på lika villkor. Visste ni till exempel att kvinnor med stora bröst har dubbelt så stora chanser att lyckas i livet som män med stora bröst? Det är fan inte lätt att vara man. Oj, oj, oj. Man brukar ju säga att kvinnor har någon slags egen logik. Men jag hävdar att kvinnor har en helt egen känsla för demokrati också. Min fru och jag diskuterade om vi skulle skaffa katt för ett tag sedan. Vi röstade om saken och det blev oavgjort 1-1. Hon för och jag emot. Som en ren kompromiss har vi nu 2 katter. Det är fan inte lätt att vara man. Kvinnor frågar oss om väldigt mycket konstiga saker också. Ser jag tjock ut i de här byxorna? Var ända in i hallongrottan ska man svara på det? Nej, vännen! Byxorna har nog ingenting att göra med hur tjock du ser ut. Ostbågar, rödvin och brieost kanske har mer med saken att göra. Det är fan inte lätt att vara man. Kärringarna håller ju på att ta över IT-världen också. Visst ni det? Ja, men ta Google. Måste vara kvinnligt. Innan man ens har hunnit skriva in sin fråga har man fått förslag på 10 olika svar. Va? Dessutom har telefoner, iPads, datorer och kvinnor en autokorrekt funktion som jävlar i mig är helt omöjlig att aktivera. Det är fan inte lätt att vara man. Ingenting som vi män gör verkar ju vara bra eller rätt. Då har jag bara en enda fundering. Om en man går långt in i skogen och ropar ut ett påstående som är garanterat sant, som ingen kvinna hör, har han fortfarande fel då? We'll be right back.
gott ett frö börjar gro. Sen exploderar kroppen och fram kom det en bebis. Var det slut på friden och amningen tog vid. Blöjviden och kräkning, är det ett liv? Får man reklamera ungen? Det vill jag veta. Jag springer till affären för att handla var de. Det är så mycket man behöver ha. Mamma, får jag godis eller kanske en sak? Det är en prat, ett glas, ett eget hjärta tjock. Alla mina dagar är den andra lik. Och allt jag har är ett konstant bort. Jag kan inte låta bli. Jag måste bli fri. När jag kommer hem så ropar alla. Jag önskar att de kunde sluta med detsamma. Att köra barnen till fotbollen. Jag känner att jag tappar helt kontrollen. Det vore mycket bättre för min harmoni om det var bara jag och inte mamma. Jag springer till affären för att handla vad de. Det är så mycket man behöver ha. Mamma får en godis. Det är en prat, ett knock, ett evigt hjärta tjock. Alla mina dagar är den andra lik. Och allt jag har är ett konstant bortstid. Jag kan inte låta bli. Jag måste bli fri. Jag måste bli sjuka och så är det klassfotboll såklart. Vi ska ta städa, vi ska bråka om viss till mat. Det är föräldramöten, klassombud och allt annat. Jävla tjock! Springer till affären för att handla vår dom. Det är så mycket man behöver ha. Mamma, får jag godis eller kanske en sång? Det är en brott, en knott, ett evigt hjärta tjock. Alla mina dagar är den andra liv. Mamma, jag vill inte gå till dagis. Jo, Peter, du vill gå till dagis. Titta, Peter, där vill du inte leka med din hink. Nej. Vill du inte leka med den där lilla skopan där borta? Nej. Men titta, Oskar är ju där, vill du leka med honom? Nej. Eller Magna? Nej. Kan du säga någonting annat överhuvudtaget än nej? Ja, jag kan faktiskt det. Ja. Nix, pix, aldrig i livet, nej, nicht, niet, nej. Över min döda kropp! Du har en väldans tur om jag kommer att hämta dig i eftermiddag. Nej. Jo! Nej. Peter! Peter, kolla! Karlstad växer och vi måste bygga flera höghus. Ja. Ja, fast det finns ett starkt motstånd mot byggplanerna i stan. Men det ser jag att det ska bygga ett höghus på Sultatorg! Det är förskräckligt att det ska bygga på alla grönområden i stan! Men faktiskt så de nya höghusen ska ju byggas där den gamla hydromarken stod. Och det är faktiskt en parkering faktiskt. Ja, men den är så ogrönt där! Alltså, det är grönområde! Jaha, men vad ska vi bygga någonstans? Nej, men vänta! Åh, oh, de höga husen, de täcker all vår sol också! Nej, för era fastigheter ligger faktiskt söder om de tänkta höghusen, så det är så. Ja, och hur hade du tänkt att vi skulle kunna njuta av norrsolen?
Jag vill inte dom eller? Ja, just det, ja. Men vad ska vi bygga då? I centrum. Det är lagom långt från där jag bor. Nej! Då måste jag protestera, för vi kan inte ha några vulgära, moderna schabrak nära våra fina sekelskiftesvillor och trähus i centrum. Inga höghus vid stadshuset och ingenting. Ingenting får vara högre än domkyrkan. Men vad ska vi bygga någonstans då? Utanför de centrala delarna av kulturhistoriskt värde. På Voxnäs! Voxnäs! På Voxnäs! Aldrig är du inte riktigt klok eller? På Voxnäs finns det ju vitsippor och rådjur. Hur skulle det se ut om man byggde över rådjuren? Hur skulle det se ut? Tänkte inte på det. Men var ska vi bygga då? Någonstans utanför stan. Gå! Långt utanför stan. Gå! I Kil! I Kil? Ja, eller i Forshaga. Men hallå i Kil eller Forshaga, det är ju inte ens i Karlstad längre ju. Nej, men vi har ingenting emot att det byggs, bara att det byggs långt bort ifrån där jag bor. Och jag, jag bor också här. Men vi ska alltså bygga, men vi ska bygga någon annanstans än här. Ja, precis. Nu har du förstått. Hörrni? Ja. Varför leker inte ni med Peter Sörensen? Peter Sörensen, nej! Så rabiata inte vi! Peter, vill du vara med och bygga nya stora fina höghus med oss? Ska vi bli 100 000 får vi sätta fart. Jo, för urbanisering, låt ett minne snart bo på landet med egna kor. Det lockar folk mer. Centrum har mer i vårt väntrum. Snart kan du komma hit och ta del av vårt slit. Har du pengar för att bygga är vi trygga. Du får del av vår stad. Så kom hit och var glad. Han är glad. Hon är glad. Vilken dag! Woo! Hela Karlstad växer snart i stan som nytt. Här finns hjärterum och skärterum. Vi höjer husen,
Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, bolaget med din nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna.